Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Bilen har lämnat fältet. Nummer 1 Stensson har ledningen. Före nummer 3 Romero och nummer 5 Just Perfect Sisu. Galopp för 2 Fire and Fury. 1 Stensson med 3 Romero i rygg, utvändigt nummer 5 Just Perfect Sisu. Sedan är det nummer 4 Patch Whip, nummer 6 Federer och nummer 7 Global Action. Ur den första kurvan leder 1 Stensson med 3 Romero i rygg, utvändigt 5 Just Perfect Sisu. 500 meter efter 1, 12,7. Vi börjar sista varvet med 1 Stensson i ledning. Först häst i andra spår 5 Just Perfect Sisu. I rygg på ledaren nummer 3 Romero, andra par utvändigt för 4 Patch Whip. Avslutar gör 6 Federer och nummer 7 Global Action. 850 meter till mål, hästarna strax ut och på sista bortre långsidan leder gör nummer 1 Stensson. Först häst i andra spår nummer 5 Just Perfect Sisu, sedan 3 Romero, 4 Patch Whip, 6 Federer, 7 Global Action. Upp till passering 1000 meter efter 13,6. 1 Stensson leder med 5 Just Perfect Sisu på utsidan. Där bakom finns nummer 4 Patch Whip. 5 Just Perfect Sisu går i närkamp med ledande nummer 1 Stensson mitt i sista kurvan. I andra spår sedan nummer 4 Patch Whip och där bakom 7 Global Action. Sida vid sida 1 Stensson, 5 Just Perfect Sisu. Då kommer angrepp från nummer 4 Patch Whip. Längre ut nu också då nummer 7 Global Action. 5 Just Perfect Sisu med litet grepp på invändningen nummer 1 Stensson som inte har gett sig. 1 Stensson invändigt, 5 Just Perfect Sisu på utsidan, så kommer också nummer 4 Patch Whip. Galopp för nummer 5 Just Perfect Sisu och då är det nummer 1 Stensson.